Just nu har jag ett spännande uppdrag som interimschef inom vård och omsorg i en större svensk kommun. Uppdraget handlar om att utveckla verksamheten men också att bidra till ny kultur och förbättra samarbete internt och externt. Det som driver mig i uppdragen det är det här att kunna förena teori och praktik, operativt och strategiskt och genom dialogen i verksamheten skapa resultat. Hoppas vi ses där ute.